Lisa skyndar tillbaka till stallet. När hon vaknade i morse visste hon att hon inte kände någon här. Men nu känns det som att hon har förlorat sin bästa vän. Hur hänger allting ihop? Mr. Sands, Sabine och de mystiska företaget Dark Horse. Det verkar finnas en koppling som Lisa inte riktigt kan se. Hon förbannar sig själv att hon lämnade Starshine när hon var som svagast. Hon vet att hon kommer att göra allt i sin makt för att få tillbaka honom. Och aldrig lämna honom ensam igen. Fast vi inte väl höra att hon har försvunnit än. Okej, Jorviks ridskola och det är natt. Åh, varför är det så mycket natt och läskiga saker? Det har redan blivit mörkt. Jag hoppas att Anne är kvar i stallet. Och det har redan blivit mörkt. Det var ju jättemörkt när jag var på skolan också ju. Okej, då springer jag. Usch, det känns som att jag har typ ett gäng vargar bakom mig eller någonting. Här är de. Anne, Alex, vad är det som har hänt? Starsen är borta. Jag vet inte riktigt vad som har hänt. Herman kanske vet. Det är helt ruttet, Lisa. Jag tror att någon med onda avsikter bröt sig in och tog Starshine. Jag tror faktiskt att Herman såg vad som hände. Det är helt otroligt. Maskerade män bröt sig in i mitt stall och stal den här fina hästen mitt framför ögonen på mig. Hur kunde de ta honom så snabbt? Han var ju skadad. Två män låste in mitt skåp medan den andra rövade bort Starshine. Jag har aldrig varit med om maken. Tina och henne kanske lämnade spår efter sig. Vi söker igenom stallet och ser om vi hittar någonting. Gör det nu. Själv ska jag gå ut och titta på gården. Okej. Söka igenom stallet. Okej, jag går ner här. Åh fy vad mörkt. Nej men gud, här är det vatten. Kan man bada med hästen? Här ligger någonting. Titta här, den verkar inte höra hit. En tändsticksask med Dark Horse emblem. Någon har skrivit någonting på den. DC-barrikaden, vad är det för någonting? Det vet jag! Det är ett gammalt lager som användes av Dark Horse för länge sedan. Vi måste ta oss dit och se om Starshine är där. Ja, det måste vi. Sabine? Vad fan gör du här? This girl is freaking mysterious. Jag kan inte tillåta att ni gör det här. Om lärare eller era föräldrar får reda på vad ni har för er kommer det att bli vansinniga. Stanna här nu och låt polisen ta hand om allt. Det blir bäst så. Nej. Hon låste in oss. Den här tjejen tar ju priset. Vad håller hon på med? Hon är helt vrickad. Förstår ni inte vad som står på spel? Hur är hela freden ska vi komma ut härifrån? Kolla, nu börjar vi samarbeta här. Hey girls. Okej. Jag tror att vi kanske... Om titta här. Man öppnar dörren med den här spaken. Nej, det går inte. Någonting blockerar låset. Jag får inte upp dörren. Aha. Kom nu, bra. Hjälp till lite. Jag och Anne kan häva oss upp och sparka. Jag tror att jag kan öppna dörren så mycket att du kan ta det ut, Lisa. Ta den här, det kan vara väldigt användbar ifall jag hamnar i knipa. Okej. Ja, Alex är ju väldigt händig och sådär. Spring till dörren så ska jag och Anne få upp den här saken. Jag försöker hitta det gamla lagret. Det är bättre om ni stannar här och väntar på Herman. Nej. For real. Ska jag springa själv? Men jag måste ta mig till den övergivna lagerlokalen mitt i natten. Jag måste klara det för Starshines skull. Ja, självklart. Nu var fyra färdig. Med en beslutsamhet som förvånar henne själv börjar Lisa gå igenom den mörka, snåriga skogen. Fast hon aldrig satt sin fot i de här trakterna förut så känner hon sig ledsagad av tanken på Starshine. Tanken på honom får henne att glömma avstånd och kyla och gå ännu snabbare. Hon kommer fram till platsen när han berättat om och börjar se sig omkring.